Hej på dig. Vet du vad vi ska prata om idag, tänkte jag? Vi ska prata om det här med relation. Alltså när man är kompis med någon till exempel. När man är kompis med någon och när man ska bli kompis med någon eller om man ska bli bättre kompis med någon, då får man ju prata mycket med personen och lära känna varandra. Och vi behöver ju prata med Gud också för att lära känna honom ännu mer också. Och när vi pratar med Gud, ja, då ber vi. Men ibland kan det kännas lite konstigt och sådär. För Gud, man ser ju inte honom på samma sätt som man ser en kompis. Och så kan man känna att, men hur ska man be då? Ja, men då står det här. Här ser ni vad detta är. Det är en bibel. Och i bibeln så berättar Jesus om ett sätt som lär oss hur vi ska be. Och det står så här då. Är du redo? Superredo? För nu läser jag. Okej. Nej. När du ber, gå in i din kammare och stäng din dörr och be till din fader, alltså Gud, i det fördolda. Då ska din fader som ser i det fördolda belöna dig. Nej, när du ber, gå in i din kammare. Alltså, när jag tänker på kammare ibland, då kanske det är så här, ja men så här, kanske en skattkammare. Eller kanske, kanske en klädkammare. Eller kanske en barnkammare. Joakim von Anka, han har en jättestor skattkammare. Men det är inte riktigt en sån kammare som Jesus berättar om här. För det är liksom en kammare, det... Nu ska jag ge dig ett exempel. Har du någonsin hört talas om att skriva dagbok? Det har jag gjort och det gör jag fortfarande jättemycket. Och dagboken, den är till för liksom bara mig. När jag skriver saker som jag, hur jag mår och vad jag har varit med om och liknande. Och så är det ingen annan som läser i den dagboken. Det är bara för mig som jag kan. Till exempel när jag sitter och är supergammal och är 95 år. Så kan jag ta upp min dagbok och se hur jag mådde och vad jag gjorde och hur jag hade det. När jag kanske var 16 år eller 13 år. Och den här kammaren, den är som en dagbok. Fast den är mellan mig och Gud. Det är en kammare som man går in i och så stänger man dörren. För att liksom... ingen annan ska vara inne i den kammaren, utan det får bara vara min tid med Gud. För ibland är det så att man inte riktigt vågar vara helt ärlig när någon annan är med. Om det bara är jag inne i det rummet och Gud, och jag får be till honom och berätta hur jag mår, och det bara är vi, då kan jag vara helt ärlig med att säga hur glad och tacksam jag är, vad jag är glad och tacksam för. Eller så kan jag säga hur ledsen jag känner mig. Eller hur orolig jag känner mig. Och vad du kan vara arg på ibland. Han klarar att lyssna på allt. Det är det som är det bästa med honom. En kammare när man pratar med Gud. Det kan vara en lugn plats. Det kan till exempel vara när man är ute och går en promenad. I skogen eller vid havet. Eller något ställe som du gillar att gå på. Eller så kanske det kan vara när man... duschar. Jag brukar be när jag duschar. Då har jag bra bönestunder med Gud. Då får jag prata mycket med honom. Eller så kanske det kan vara innan man ska lägga sig. Eller på morgonen innan man startar dagen. Vet du vad? Det är viktigt att knäppa händerna och gå in till den där kammaren och be i det fördolda. Alltså att det bara får vara jag och Gud. Det betyder fördolda ungefär. Som den här dagboken, det ska få vara lite, nästan lite hemligt. Och då, när vi har de stunderna, då skapar vi en relation. Alltså då blir vi ännu mer kompisar med Gud. Och han är världens bästa kompis. På riktigt. Så är det. Det var allt för denna gången. Hejdå!